Definitivt på andra här nu. De är ju definitivt två. Bye, bitch. Jag hörde bara en springa. Nu är det bara två skjuta också. Jag säkrar ifall att. Nej, det var inte den jag ville att du skulle reloada. Skotta.
hörde någon som gick på trä. Det här är som är jävliga om man är bara en. Han har dödat någon också. Folk verkar köra den här kartan också numera. Vill du kasta mina grejer och ta på hans grejer liksom? Här snackar vi hjälm. Idar silence, du kan ta silencern. Gör han det? Jag vet inte, jag vet inte vad som pågår just nu, för det är lite udda. Alla möjliga grejer just nu. Lion är mer än 105. Där. Morphine stuff här. Jag får inte med mig allting dock. Time to go, guys. Time to go. Guy Dusty, välkommen, välkommen. Jag är lite stressad här just nu. Fick en jäkla bra kill här, två stycken. De fightades insemellan och så dödade jag dem. Vet jag inte, kolla namnen och så än. Kanske jag borde göra innan jag går vidare här och kanske dör. Så vi vet vilka det var.
fattar jag inte det där. Nikola GS and where D. Nej, det var Nikola som dödade honom. Var det Totto jag dödade då? Jajamän. Vi har ju lite ammunition och liknande också så. Kanske vi ska köra... Här är siktet som jag inte diggar. Bravo-siktet, det laggar. Det laggar för mig, det vet jag. Men jag har så mycket ammunition så kanske vi ska köra den ändå. Jag kan ju droppa ett par mag, det skiter jag i liksom. Till fiende kanske är döda. That bitch, die. Han har inte slutat någonting, så det är bra. En till det. Och kille, det är nice. En Adrian smackade hade en till hammer. Ja, han hade en hammer. Vad, men bort med den. Bort med den. Lite extra an. Resterande känner jag är varsågod.